Det här är Ikeas nya elcykel, folkvänlig. Batteriet är som ni ser snyggt integrerat i ramen och sätts på med en enkel knapptryckning. Där du också kan se hur mycket batterikraft du har kvar. Du ställer enkelt kraften med plus minus tangenterna. Den lilla belysningsknappen går inte till cykelns lysen som man kan tro, utan bara för belysningen av den här själva panelen. Du har en trippmätare som visar hur långt du har cyklat, antingen den här cykelturen eller totalt. Ikea-cykeln folkvänlig. Den har alltså ett treväxlat Nexus-nav från Shimano. Shimano-bromsar och Shimano-komponenter, vilket ju båda gott inför framtid och service och hållbarhet och alla de grejerna. Det är treväxlat, det tycker jag är lite alltså just för när man ska cykla till jobbet. Skulle gärna haft 5 eller 7, men till det priset. Priset är nämligen en stor fördel, som så ofta bland IKEA-saker. Vi pratar om ett pris på cirka 6000 kronor och motsvarande hoj skulle jag säga går nog på minst det dubbla, om inte kanske till och med mer. Ja, det är frågan. Får du sätta ihop din IKEA-elcykel, din folkvänliga cykel, med bara en liten sexkantsnyckel och bristfälliga instruktioner? Nej, förlåt. Instruktionerna har blivit bättre. Ja, det får du. Och nej, inte med en sexkantnyckel. Den kommer i ett ganska platt paket med styret det är ställt på längden och där, och du får skruva fast pedalerna själv. Men du behöver inte göra någonting mer, och till och med är det så att batteriet var lite laddat också, så det går att ta sig med cykeln. Om du bestämmer för att skruva ihop den precis utanför ditt IKEA-varuhus, så kan du faktiskt komma en bit på vägen. Batteriet räcker ju ungefär 5 mil. IKEA hävdar till och med 6-7 mil, men det får man kanske ta med en nypa salt, och beroende på väderlek då, om det är kallt eller inte. Riktigt lätt att med nyckel klicka loss batteriet och ta med sig och ladda det där du behöver. Himla fint.